Uppgift nummer 35. Ett område begränsas av kurvan y är lika med x upphöjt till 2. Tar vi den. X-axeln och linjen x är lika med 2. Okej. Linjen och x är lika med 2. Så om jag skulle sätta in den i koordinat så har jag den. Sen 4. 2, 3, 4. Så. Det skulle se ut så här. Så. Och den som jag skulle räkna är den här arean. Därför att x-axeln och linjen x är lika med 2. Okej, det här är 2. Bra. Frågan är, linjen x är lika med a delar områden i två delar med lika stora areor bestämt talet a. Vi kan väl börja med leta efter hur stor är arean först nu då. Så har vi 0 till 2. X upphöjt till 2. Dx. Så har vi x upphöjt till 3. Dividera med 3. Och då har vi 0 till 2. Så arean ska vara 2 upphöjt till 3. Dividera med 3. Är lika med 8. Tredjedelar areaenheter. Men vi skulle ha hälften av den. Så har vi fortfarande så här nu då. 0 till 2. Ja, den här gången nu. X upphöjt till 2. Dx. Som är lika med 8 sjättedelar. Hälften av 8 sjättedelar. Av en tredjedel, 8 tredjedelar. Dividerar med 2. Så har vi 8 sjättedelar. Man byter plats. Så om vi förkortar den. Så har vi med 2. Med 2. 4 tredjedelar. Om jag skulle kunna sudda bort den där. Okay. Så har vi 4 tredjedelar där. Okej. Okay. Då gör vi nu. X upphöjt till 3. Genom 3. Från 0 till A. Är lika med 4 tredjedelar. Hälften ju. Okej. Så har vi A upphöjt till 3. Genom 3. Är lika med 4 tredjedelar. Så har vi. Om vi multiplicerar båda led med 3. Så. Den här är 1. Den här är 1. Ett också, så har vi a upphöjt till 3 är lika med 4. Och tar vi tredje roten ur till båda. Så exakt ska vara tredje roten ur 4. Eller ungefär tredje roten ur 4. 1,59. 1,59 eller 1,6. Det var A.